Stort, stort grattis Moa. Vilka fina poäng och vilken fin runda du gjorde med din ponny. Hur känns det här? Det känns jättehäftigt och att rida på en sån stor arena, det är coolt. Trodde du här innan du red in här idag att du skulle stå så segrare i Sverigeponnyn? Nej, inte riktigt. Hur har du gått och laddat här de här dagarna? Ni red ju semifinal redan i onsdag och sen har ni hängt här i Skandinavien till idag, lördag. Ja, jag har trimmat henne lite hemma och så har ätit mycket choklad. Det låter som en jättebra uppladdning. Stort, stort grattis. Vi hoppas att vi får se dig här flera gånger. Tack.